klaar. Daar. Klaar, daar, daar, daar. Daar. Hé, kiwi. Kom. Klaar. Kiwi, hè, kom. Klaar, kom. Skålen från innan. Låt dem inte äta den, snälla. Låt dem inte äta den. Den där, åh vad söt den är. Jag älskar grodor egentligen, jag blev bara rädd. Jag trodde bara bajs. Kolla här. Låt dem inte äta den. Nej, de kommer inte äta den. Erik, vi dödade grodan för det. Jag vet att du lever, din lilla rackare. För leker du död. Trigglar du.